Hjärtligt välkommen till den här veckans livesändning härifrån Slussfors Betel. Vi är som vanligt så glada och tacksamma för att vi har den här möjligheten att sända ut över hela världen. Åtminstone vet vi att det går ut över hela Norden, har vi vänner som är med oss och ser. Jag hoppas att du ska känna dig varmt välkommen och att du ska kunna sjunga med oss i några utav sångerna som vi ska sjunga den här gången. Vi ska börja med en lovsång som just har det som text: Gud, ställ mig till lovsång. Och det är lite grann om det som det ska handla den här gången. Kan du sången, så då är du välkommen att sjunga med oss. För 2000 år sedan och är precis likadan idag, och vi ber att flera skulle finna dig och känna av dig, din andes kraft, Jesus. Tack att du beskyddar oss och att du hjälper oss, ge oss nytt mod och ny kraft, och de som ser på det här, att de blir berörda av evangeliet. Tack Jesus. Och vi kan även be för de sjuka. Ja. Att du kan vidröra dem till hälsa. Jesus. Vi tror på dig. Jesus. Vi tror att du gör det. I Jesu namn är det också för Israel. Att du välsignar Israel. Att du välsignar judarna, ditt egendomsfolk. Som de fortfarande är. Som det står i skriften. Och att du välsignar Jerusalem. Tack för allt du gör för oss. I Jesu Kristi namn. Amen. Då ska vi be att få fram bilden som ska illustrera vårt tema den här gången. Sången i mitt liv. Och där man kan börja i tid, som vi ser på bilden. Man behöver inte bli gammal. En del hör man som säger att när jag blir gammal ska jag lämna något Gud. Men det är väl ändå dumt, för att det bästa är att göra det när man är ung. För då har man hela livet
det liv man får i alla fall framför sig tillsammans med Jesus. Så det här är vårt tema för den här gången. Sången i mitt liv. Och vi ska sjunga så fina sånger. Och man kan inte annat än att bli lycklig och glad när man sjunger de här sångerna. Därför att vi har upplevt att det är sant. Det är därför som du ser att vi ser speciellt glada ut och nästan inte kan stå still. Så är det därför. För att jag har känt det här. Och nu säger jag som en predikant sa när han skulle berätta om hur mötet hade varit. Och då sa han det, att det var så bra, och efter mötet så strömmade det fram en kvinna, var det han sa. Men vi får säga att nu strömmade fram en man här i mittgången. Så nu blir vi fler, och det är bara bra. Vi får se, det kan bli ännu fler innan kvällen är slut. Vi ska sjunga efter vi ska lyssna till tre bibelord. För nu har vi många bibelord vi ska läsa den här gången. Just om sången och glädjen. Och då ska jag be Jan, Ann-Marie och Ester läsa varsitt bibelord. Sjung till Herren hela jorden. Ropa ut hans frälsning dag efter dag. Förkunna hans ära bland hedna folken. Bland alla folk hans under. Och då läser jag från psalm 96, 1-2. Sjung till Herren en ny sång. Sjung till Herren hela jorden. Sjung till Herren, lova hans namn. Ropa ut hans frälsning, dag efter dag. Som i Psaltaren 98 står det, sjung till Herren en ny sång. Han har gjort under. Han har gett frälsning med sin högra hand. Sin heliga arm. Mm. Sjung för Herren. Ja, det ska vi göra. Och det kommer att komma fram också här att sången, den bor i våra hjärtan. Det är inte frågan om att man är så speciellt duktig. För då är det en ganska begränsad skara som ska kunna ställa upp. Men när sången finns i våra hjärtan, då kan alla vara med. Och det är det som är så bra. Och nu ska vi sjunga en gammal fin sång. Saliga visshet, Jesus är min. Ja.
har vi ju avslöjat lite grann vad det är som är sången i våra liv. Och det är ju Jesus. Mm. Och vad han har betytt för oss. Det är helt fantastiskt. Nu ska vi få lyssna till ytterligare två bibelord. Det första ska Claes läsa. Och det andra ska Wenche läsa. Ja, då läser jag från Psalm 104, vers 33. Jag vill sjunga till Herren så länge jag lever. Jag vill lovsjunga min Gud så länge jag är till. Mm. Och vi ska läsa från Kolosserbrevets 3:e kapitel, vers 16. Låt Kristi ord rikligt bo hos er med all sin vishet. Undervisa och förmana varandra med psalmer, hymner och andliga sånger. Och sjung till Gud med tacksamhet i era hjärtan. Mm. Och det är så flott det där verset. För där står det att vi ska undervisa och förmana varandra med psalmer, med hymner och andliga sånger. Mm. Och sjung med ett tacknämligt hjärta. Och det är nettopp det vi gör. Mm. Då jag blev en kristen för 21 år sedan. Så fick jag en skatt i mitt hjärta. Efter kvart, och den blev större och större och större. Först var det Guds ord. Det rene Guds ord från Bibeln. Men så var det sanger. Alla dessa sanger som jag inte visste om att de fanns. Och de har lagt sig i mitt hjärta. Och det är sanger som är ren bönnesanger. Det är lovprisningssanger, det är glädjesanger, det är sanger som underviser oss om vad Gud har gjort för oss. Och det är sanger som kan komma fram i en vär sammanhang i livet när vi tränger det. Så plötsligt så är den helige ande där som bor i oss och som minner oss på en sång. Och när vi börjar sjunga den, enten vi sjunger det högt eller bara i vårt hjärta, så gör det något med oss. Och det är en fantastisk skatt. Och vi människor, vi har ju det till felles att vi både ser och gör och tänker ting som vi ångrar på. Mm. Eller vi lär vara och gör ting. Och vi ångrar på det vi gör. Men det är en ting i mitt liv som jag inte har ångrat på. Och som jag aldrig kommer att ångra på. Och som du aldrig kommer att ångra på om du tar del i det. Då ta emot troen på Jesus. Och det är så fin en sang som vi ska sjunga nu. Jag aldrig har ångrat. Eller på svensk, jag aldrig har ångrat. Ja. Tack ska du ha, Wenche. Det var precis som Claes läste först. Jag vill lovsjunga min Gud så länge jag är till. Och som Wenche sa, hon ångrar inte att hon har börjat tro på Jesus. För då får man den där glädjesången i sitt hjärta. Och det är därför vi kan sjunga den här sången också. Jag aldrig har ångrat att jag trott på hans namn. Mm. Jag ångrar, det är så kul att jag får gå.
underbara namn. Mm. Men man kan ångra mycket i sitt liv, men inte det. Det är verkligen sant. Nu ska vi få lyssna till två ytterligare bibelord. Det är Noomi som ska läsa det första och Per-Åke det andra. Jag ska läsa från Psaltaren 40, verserna 2-4. Jag väntade och väntade på Herren, och han böjde sig till mig och hörde mitt rop. Han drog mig upp ur fördärvets grop, upp ur den djupa dyn. Han ställde mina fötter på klippan och gjorde mina steg fasta. Han lade en ny sång i min mun, en lovsång till vår Gud. Många ska se det och frukta och förtrösta på Herren. Psalm 13 och vers 6. Men jag litar på din nåd. Mitt hjärta jublar över din frälsning. Jag vill sjunga till Herren, för han är god mot mig. Mm. När vi lyssnade till de här bibelorden, då slog det mig tanken att åtminstone det första som Noomi läste, det var det kung David som skrev för flera tusen år sedan. Och då kan man ju tänka, men det måste ha varit en fantastisk person. Och det var han på sitt vis, som du och jag också är i Guds ögon. Var han precis fläckfri och ren? Nej, det var han inte. Han var en människa som du och jag, som misslyckas emellanåt. Och det gjorde kung David också. Men tänk att han kan ge det här vittnesbördet. Han böjde sig till mig. Det kan vi allihop säga, att vi har upplevt det. Jesus böjde sig till oss. Det var inte vi som klättrade upp på en stege av goda gärningar och självförverkligande, utan det står, han böjde sig till mig. Han drog mig upp ur fördärvets grop. Ja, det hade han verkligen fått uppleva, David. Han hade hamnat i fördärvets grop. Han hade lånat sig själv till synd. Och därför var han förtvivlad och kände att jag är inte på fast mark längre. Men då säger han böjde sig till mig. Han drog mig upp. Och tänk vad många människor som har upplevt det genom årtusenden. Att han, Jesus, har böjt sig till oss och drag oss upp ur fördärvets grop. Och inte bara det, han sa inte då, nu får du en chans till, nu får du försöka att klara dig själv och vara duktig. Nej, David säger, han ställde mina fötter på klippan. Ja. Och vem är det som är klippan i Bibeln? Det är Jesus. Han är den enda säkra grunden för dig och mig. Om vi har problem, om vi misslyckas, om vi känner, jag klarar mig inte av det här. Han är där hos dig just nu. Han böjer sig till dig. Han vill lyfta dig upp och ställa dig på klippan. På honom själv. Och det betyder att nu får du lita på mig. Nu får du lita på vad jag har gjort. Inte på vad du kan. Du får lita på mig. Och när David kände liksom att nu har jag fast mark under fötterna, då kom den där sången. För det säger han också. Han la i min mun en ny sång. En lovsång till vår Gud. Och i det här andra bibelordet, det som Per-Åke läste, så säger han, jag vill sjunga till Herren, för han är god mot mig. Och jag litar på hans nåd. Och vet du, det får vi göra. Varenda dag får vi lita på hans nåd. För det är det enda som ska ta oss hem. En gång. Nu ska vi sjunga en gammal fin sång av Nils Frykman. Jesus, om dig vill jag sjunga. Jesus, om dig vill jag sjunga.
Oh,
bra det att vi inte har några sorgevisor vi ska sjunga. Utan vi har glada sånger för att ämnet är så fantastiskt. Då ska jag be Jan och Nomi läsa ytterligare varsitt bibelord. Jan först. Herren, häst från psalm 28, vers 7. Herren är min styrka och min sköld. På honom litar mitt hjärta. Jag får hjälp och mitt hjärta jublar. Honom vill jag tacka med min sång. Och jag ska läsa från Psaltaren 42, vers 9. Om dagen sänder Herren sin nåd, och om natten är hans sång hos mig, en bön till mitt livs Gud. Det där är ju någonting fantastiskt också. För det första som jag läste, honom vill jag tacka med min sång. Ibland så har man inte ord, liksom när man kanske varken ska be eller prisa Gud. Men när man har ju sång, tänk vad det är lätt att tacka med sången. Det är det ju. Och att be med en sång också. För vi har ju så många fina sånger i våra sångböcker som tyvärr håller på att liksom hamna i glömska. Men vi gör vad vi kan för att sjunga de här gamla fina sångerna. Det är ju inget fel på nya sånger, det är inte så vi menar. Men det är ett väldigt budskap i de här gamla gemensamma unisona sångerna som man brukar kalla dem för. Och sen tänkte jag på det som någon läste. Om natten är hans sång hos mig. Hur många har inte gett det vittnesbördet? Man kanske har legat sömnlös eller man har vaknat på natten och inte kunnat somna om och vänt sig och vrider sig. Helt plötsligt har det kommit en sång i tanken som har liksom gett både frid och glädje. Det är fantastiskt när Gud liksom genom sin ande påminner oss om de löften han har gett, hur trofast han är, att han vill vara med oss och hjälpa oss. Och så den här sista raden i versen som Nomi läste. En bön till mitt livs Gud. Har du det så att du har någon som du kan kalla ditt livs Gud? Det är ganska fantastiskt. Tänk att man i sitt liv kan få Gud med sig. I både med- och motgång, i prövningar, i glädjestunder. Men du kan ha ditt livs Gud nära. Och han kan ge dig både nåd och glädje och sång. Och nu ska vi sjunga Teofil Engströms sång. Allt utan nåd är min sång nu idag. Så.
sista kören, men det gjorde väl ingenting. Nu ska jag be Nils Arne läsa ett lite annorlunda bibelord som också kan tala till oss om vad sången kan betyda. Mm. Jag läser ifrån Apostlagärningarna, kapitel 16, vers 25 och 26 i Jesu namn. Vid midnatt var Paulus och Silas i bön och lovsång till Gud, medan fångarna lyssnade på dem. Plötsligt kom ett kraftigt jordskalv, så att fängelset skakades i sina grundvalar. I samma ögonblick öppnades alla dörrarna, och alla spojor lossnade och föll av. Men tack gode Gud för det. Ja, visst är det här ett märkligt bibelord. Där satt Paulus och Silas i fängelse för en god gärning. De hade varit med om att få se människor helade och frälsta. Men det är inte alltid så populärt när Guds rike ska utbredas i den här världen som är i en annans våld. Så att Paulus och Silas, de bedömdes vara farliga för sin omgivning. Så de satte in dem i fängelse efter att de hade pryglat dem ordentligt. Och inte bara i någon sån här extra fin cell, utan längst in i fängelset, i slagna i bojor och i fotstock. Och man kan ju tänka sig att det kändes lite motigt för Paulus och Silas. Här hade de gått ut för att predika, precis som Jesus hade sagt. Gå ut till alla människor och tala om att det finns frälsning, det finns nåd, det finns förvandling. Och det hade de gjort. Och nu satt de i mörkret där inne, i den innersta cellen. Ja, vad skulle du och jag ha tänkt om vi hade varit i den situationen? De hade inte gjort något ont eller så, något som skulle ha förtjänat det här straffet. Men bibelordet säger att vid midnatt, när det var som mörkast, så satt de där och sjöng lovsånger till Gud. De sjöng inga klagosånger och sa: vi måste protestera, det här är ju helt fel. Vi måste få kontakt med någon som kan ta oss ut härifrån. De visste en bättre väg. De visste vem som hade makten. Och därför sjöng man lovsånger till Gud. Oavsett hur förhållandena var, de yttre förhållandena, så visste de vem som hade allt i sin hand. Och det märkliga är ju att fångarna som var i cellerna runt omkring, de lyssnade på dem. De satte inte fingrarna i öronen och tänkte: åh vad jobbigt det är med sådana där glada människor. Utan de lyssnade, för de kände: det här är något annat. De kände det var något äkta. Det var inget som de spelade upp och liksom ville verka vara så tuffa och duktiga. Utan fångarna kände: men vad har de som inte vi har? Och då står ju det: plötsligt kom ett kraftigt jordskalv. Och du vet, ibland när Gud agerar, vi kan tycka att vi får vänta och vänta på bödesvar. Men det finns många tillfällen i Bibeln när det står plötsligt. Så var det på pingstdagen, när lärjungarna var samlade, 120 stycken i den övre salen. Och Jesus hade sagt: ni ska inte göra något annat, ni ska vänta på vad Gud har lovat. Jag ska sända en annan hjälpare. Och där var de i bön dag efter dag, dag efter dag. Och så står det: plötsligt kom från himlen ett dån. Och det var samma de fick uppleva nu. Plötsligt kom ett kraftigt jordskalv, så fängelset skakade i sina grundvalar. Är inte fantastiskt vad Gud kan göra när människor och människors makt liksom tycker att nu är det vi som bestämmer. Vi har allting här under kontroll.
Och nu har vi blivit av med de där bråkstakarna, fast de var ju inga direkt bråkstakar. Men Gud sa sitt ord. Mm. När han blev upphöjd och ärad, då svarar Gud med kraft. Och det kan du få uppleva också. Om du väljer att inte sänka blicken och tänka, det är nog slut nu, det är nog hopplöst, det finns inga möjligheter. Se upp till Jesus. Ge honom äran. Tänk att han förmår att förvandla också din situation eller dina böneämnens situation. Ja. Plötsligt kan Gud komma med bönesvar. Och vet du vad som var så fantastiskt i det här sammanhanget? Det står att alla dörrar öppnades. Mm. Inte bara dörren där Paulus och Silas satt. Och allas bojor lossnade och föll av. Mm. Vilken kraft! Det är ju helt underbart. Det är om det här vi vill sjunga. Det är inte för att vi är duktiga, det är inte för att vi kan någonting. Vi är kanske i många sammanhang får dela andra människors problem och situation. Men vi kan välja att ge Gud äran och säga att du är den sanna Jesus. Som du var, som är du idag och förbli i evighet. Och vi vill tro på dig, vi vill ge dig äran. För du har vunnit seger. Och då kan vi få uppleva precis det här. Plötsligt kom Gud i bönesvar. Och det blev till förändring. Inte bara för fångarna, men för fångvaktaren. Han och hans familj blev frälst. Ja. Så du vet aldrig vad du kan få vara med om och orsaka förvandling för dina nära och kära, för grannar och vänner och där Gud har ställt dig. Om du väljer att inte se på problemen och svårigheterna som du just nu är i, utan se på honom som kan förändra svårigheterna. Nu ska vi sjunga en fantastiskt fin sång som lyxer i kvartetten. Kanske någon känner igen den gruppen som sjöng så många och skrev så många fina sånger. Och en av dem ska vi sjunga nu. Tänk vilken sång det ska bli. Yeah.
Freja nu ställer ska du väl vara med. Innan vi avslutar det här programmet så ska vi alldeles i slutet ska vi sjunga den här kända sången som Pelle Karlsson har lanserat. Han är min sång och min glädje. Han är min Herre och Gud. Den ska vi avsluta programmet med. Men innan dess så vill jag ändå ställa den här frågan till dig. Hur har du det med sången idag? Pelle Karlsson har sjungit en annan sång och den vill jag läsa upp för dig. Därför att jag tror att det kan vara någon som känner, så där är det för mig. Han sjöng så här. Sången som du sjöng med en ton så ren är ett minne bara sen du var Guds barn. År har lagts till år. Det är länge nu som du vandrat borta från din fader, från din Gud. Du kunde aldrig tro att det var så svårt att leva ensam i en värld av mörker. Minnen tonar fram från en lycklig tid då du kände värmen, kände kärlek från din Gud. Men den sången som du sjöng med en ton av stilla frid, den ska åter ljuda klart i ditt liv. Sången som du sjöng, bönen som du bad, minnena som finns där ska leva upp igen. Leva upp igen när du vänder hem. När du vänder hem. Det är ju så, om än man har vandrat borta länge och den där sången som liksom en gång var så levande har liksom tonat ut på ett sätt. Men den kan komma tillbaka när du vänder hem, sjöng Pelle Karlsson. Och vi brukar alltid avsluta våra sångstunder med att be tillsammans. Och det ska vi göra den här gången också. Och om du känner, jag skulle vilja ha tillbaka den där sången med en ton av stilla frid. Jag skulle vilja få tillbaka den i mitt hjärta igen. Jag vill känna värmen som jag kände en gång. Jag vill vara med. Jag vill be. Jag vill också sjunga den där dagen när det ska bli en sån fantastisk sång. Då kan du be med oss nu i det vi brukar kalla för frälsningsbön. Vi ska be att vi får fram den. Jag brukar be först och så brukar alla gruppen här be efter. Och då kan du be tillsammans med dem. Du är välkommen hem. Gud, nu kommer jag till dig. Gud, nu kommer jag till dig. Jesus, jag tror att du är Guds son. Jesus, jag tror att du är Guds son. Och att du dog och uppstod för mig. Och att du dog och uppstod för mig. Förlåt mig alla mina synder. Förlåt mig alla mina synder. Nu öppnar jag mitt hjärta. Nu öppnar jag mitt hjärta. Och tar emot dig. Och tar emot dig. Som min Herre och Frälsare. Som min Herre och Frälsare. Tack Fader i himlen. Tack Fader i himlen. För att jag nu är ditt barn. För att jag nu är ditt barn. Amen. Amen. Gud välsigne dig som bad med oss i den här bönen. Känn hans varma famn. Han har väntat på att du ska komma tillbaka.
han vill tända sången i ditt inre igen. Vi brukar rekommendera den som har bett frälsningsbön att ta kontakt med någon troende och få stöd och hjälp både i bön och bibelläsning. Och vi har en kontaktadress, kontakt@sigertornet.se, om du vill skriva till oss, om du inte har någon i närheten. Vi har en blogg som har den adressen som du ser på skärmen, blogg.sigertornet.se. Vi har en sida som heter sjungmed.sigertornet.se där alla våra sångsamlingar finns. Och så brukar vi rekommendera en sida som heter jesus.se. Där finns vittnesbörd och berättelser, människor i alla olika åldrar och sammanhang. Där kan du också finna mycket uppmuntran. Men nu ska vi sjunga Pelle Karlssons fina sång. Han är min sång och min glädje. Och du kan verkligen sjunga med den här. Du som bad med oss nu alldeles nyss. Himlen. Tack för den här gången och Gud välsigne oss alla.